Idag åker tunga fordon in och ut ur vår stadskärna. Från tidig morgon till sen kväll. I lasten har de varor till butiker och restauranger. Men det räcker inte med en lastbil. Olika varor kommer med olika lastbilar. Och det blir ju väldigt många lastbilar. Så vill vi inte ha det. Good Goods är lösningen. Alla varor kommer till en omlastningscentral i stans utkanter. Där tar smidiga, miljövänliga fordon över och levererar varorna in till stadskärnan. Sen tar de med sig avfall ut. Vid omlastningscentralen hämtas avfallet och transporteras till en miljöanläggning. Smart, eller hur? Men på vilket sätt blir det här bättre för dig och mig då? Jo, avgaserna minskar. Det blir mindre buller. Gatorna blir säkrare. Arbetsmiljön blir bättre. Och vi får ett trivsammare centrum. Vi vill såklart komma igång så snart som möjligt. Men vi klarar det inte själva. Det är dags att gå från ord till handling. Och det är bara vi som kan göra det. Vi, tillsammans.